På dagarna vi svettas ut på gatorna och en bortsprången svensk dröm. På nätterna vi rider genom herrgårdar och bära i fel mot maskiner. Sprungna ur burar på E45, kromhjulade, bensininjicerade och går över linjen. Baby, den här staden rippar benen från ryggen. Det är en dödsfälla, det är en självmordsrapp. Vi måste ut medan vi är unga, för luffare som oss. Baby, vi var födda att springa.